Jag stod faktiskt på läktaren bredvid Sandra Näslunds pappa och ja, hans nya fru. Och det var inte alls särskilt glada minen. Det var frustration och besvikelse direkt där. Och man såg inte riktigt vad som hände direkt så här på storbildsskärmen. Men man såg ju på Sandras reaktion där i målfallarna. Hon kastade stavarna, hon dunkade armarna i väggen. Och liksom, man såg verkligen att hon var jättearg på någonting. Och det såg också lite så där, det såg ju konstigt ut på tv-bilderna. Man såg att hon blev trängd och försökte liksom komma tillbaka. Och den här banan är ju, de har varit inne på det massa gånger, både dels förbundskaptenen men också sportchefen sen tidigare, att den är inte så teknisk och det är svårt att köra om. Så det var verkligen väldigt tråkigt ur svensk synpunkt och inte alls särskilt bra stämning där jag var. På Sandra Näslund att hon är väldigt ledsen, mycket tårar efteråt. Hon är ändå lite mer samlad när du pratar med henne. Vad får du för känslor och intryck när du får göra den här intervjun efteråt? Ja, men precis. Hon tog en lunch där med sin pappa bland annat och fick få ur sig lite mer. När vi träffade henne direkt, alltså tårarna kunde inte sluta rinna och det var verkligen så otroligt, alltså det var en förkrossande besvikelse. Det var väldigt länge sedan jag såg en så pass, alltså sådana känslor i mixade zonen. Det är inte jättevanligt längre, i alla fall tycker jag. Men otroligt ledsen, besviken, arg och, men ja, som sagt, när jag träffade henne nyss för bara en liten stund sedan så hade hon ändå hunnit samla sig, prata med sin familj, blivit omkramad av allt ifrån lagledare till konkurrenter till lagkamrater och sådär. Så att fått lite perspektiv, men var ju fortfarande otroligt besviken och förbannad och sa också att ja, det var ju tur, det är nog tur att jag inte har träffat Fanny Smith då, efteråt, för att jag vet inte hur det hade kunnat gått. Så att rejält förbannad, men ändå ser ändå någonstans lite mer nykter på situationen, eller vad man ska säga. Och hennes pappa sa ju då precis också att jag tror ändå att hon är så stark person, Sandra. Trots att hon bara är 21 år. Men otroligt envis, stark, självständig. Och han tror snarare, för jag bara, men hur lyfter man upp henne efter ett sånt här liksom nederlag som det ändå är? Hon siktade på guld och fick inte ens, alltså, få nöja sig med en fjärde plats. Hur lyfter man upp henne? Och då skrattade han och bara, ja, alltså, det är nog hon som får lyfta upp oss, tror jag. Så han menar på att hon är en otroligt stark person och kommer kunna tackla det här ganska bra och i framtiden ändå se tillbaka på det som en erfarenhet och ta med sig någonting positivt. Och Sandra sa ju själv också i intervjun att hon tyckte ändå att hon gjorde ett ganska bra lopp. Liksom. Så att hon var ganska nöjd med sin insats, men hade såklart självklart hoppats på väldigt mycket mer.